Välkomna till dagens episod. Det här blir nog en episod med lite så att säga greja i husbilen episod. Vi ska åka iväg med husbilen imorgon. 400 meter till. Aha. Jag tänkte, Sen är... du här är ren is här. Hur många grader är det nu? 4 Ja, grader. det har varit massa snö här säkert. Vi ska börja packa upp massa grejer. Hushållsartiklar, sånt som man behöver när man är ute och åker husbil. När vi körde hem husbilen, vi hade ju ingenting, inte någonting. Vi har varit hemma 2 dagar nu, det är andra dagen nu sedan vi kom hem. Nej, så vad jag gör nu det är att liksom stoppa in grejer i skåpen. Det är ju så jäkla mycket som ska in alltså. Sen så har vi fullt med nya prylar här och jag tänkte det får Carola vara med och greja med. Hon är inne och lagar mat nu så att hon skulle komma ut sen. Det är fel håll va? Nej. Ja, det spelar ingen roll. Och rosig kindad kokerska. Ja, du har lagat massa mat nu. Ja, det bara luktar av mig känner jag. Jag är jättehungrig. Den är man klar i. En liten luktglad. Ja. Jag tänkte på den. Eftersom det är en lampa, den gör ju bara sitt till när det är släckt i sådana fall. Man kanske ska ha den någon annanstans. Ska du ha den där inne? Ja, det var fräckt det. Och sen där uppe. Nej, man ska ha en på andra sidan. Nej, det ska vara så. Vad jädra vad fräckt det blev. Det är girlanger och det är prydnadssaker och det är lampor och ja, det är allt möjligt alltså. Nej, så det här är skitskoj. In med alla grejer som, eller inte alla men väldigt många grejer som låg i hubben in i denna bilen. Vi har till exempel en liten stekpanna. Perfekt när man bara ska göra lite äggröra eller steka en macka eller någonting. Den är skitbra. Då har vi 2 små jättekäcka termosar. Och så är det folie och gladpack och fryspåsar och knivar och gafflar. Och det är så mycket grejer så. Och så är det ju grinder till kaffebönor har jag stoppat upp här uppe. Och så har jag lagt gummimatta. Sån här anti-slipmatta står det. Har vi varit köpt och rösta idag. Jag tror att det dämpar lite grann och det kanar lite omkring i skåpen och så. Så att vi börjar prova så. Jag hade ju det i hubben och jag tror vi ska ha det här också. Nej men det här är ju kul, det här är ju jättekul. Fan, vi har en ny, splirrans ny Frankia F-Line 680. Och jädra vad gött den går alltså. Vi körde ju hem vi kom ju hem igår och vi har kört ungefär 80, jag vet inte vad det blir, 80-90 mil nu. Den går lite tystare också än vad hubben gör så att det blir en annan komfort då. Man sitter ju jäkligt skönt i en sån här bil. Det är nytt för mig det här med helintegrerat. Och sen så är denna bilen utrustad med kameror runt om så att du får, dels så får du en bild som visar precis rakt bakom bilen och sen så får du en bild som visar hela bilen uppifrån så du ser precis hur bilen, vad den har runt omkring sig, både fram och bak och överallt så du ser exakt när du ska backa in någonstans vad det är för någonting runt omkring. Så jag måste säga det är fantastiskt bra. Sen så är det ju mycket saker att lära sig i den här bilen nu. Det är så mycket knappar och grejer där fram och det är egentligen mycket knappar på den här panelen. Och sen så är det en Alde kompakt som jag inte kan och så är det en elcentral, Votronic heter den. Och den går också att använda via blåtand. Det är flera grejer som går att använda via blåtand. Och jag har inte satt mig in i det, jag vet inte riktigt. Jag måste ta mig tid och lära mig de här grejerna. I lastutrymmet så sitter det jättefina galler så här som är väldigt lätt att plocka bort med låsknips. Så jag tog bort gallrarna och kollade vad det fanns för elektronikprylar. För det vet jag inte, jag har inte tittat det. Grejen är att den här bilen har ju vi köpt osedd. Alltså vi har inte varit och tittat på den fysiskt utan vi har bara tittat på den på nätet och vi har pratat med säljare och sådär. Så jag var inte helt säker så jag plockade bort de här gallrarna och kollade vad det var för laddare och sådana där saker då. Och det sitter dubbla laddare i den här så att det är 44 ampere är landströmsladdarna på den. Då har du ett batteri
och du har en 20 amperes laddare, så laddar det 20 ampere till det batteriet. Men skulle det vara så att du har 2 stycken batterier, så måste man tänka på det. Har du ett 20 amperes laddare och du har 2 batterier, då laddar det med 10 ampere till varje batteri. Så det är inte så att du får 20 ampere i varje batteri, utan du får 10 ampere per batteri, och det får man tänka på. Här ligger en påse full med såna här själväftande knoppar när man ska hänga upp grejer. Jag tror att det är Carola som ska ha dem. Ja, men ni förstår vad kul det är alltså. Det är så jäkla skoj att få till det. Carola har köpt lite hyllor och grejer som vi har satt här för att ha kryddor och lite sånt där. Jag satte bara den här oljan där, för jag vet inte riktigt vad hon vill ha där. Och så är det en hylla så man kan ställa en liten blomma eller vad man vill på det då. Men här uppe ska vi ha espressobryggare. Och nu har ju Carola börjat beställa en massa prylar till den här husbilen. Och det är mycket grejer som ska smyckas i den husbilen. Bland annat så har vi en pryl här. Kan du filma lite ner här? Den här maskinen klarar flera olika typer av kapslar. Det är Nespresso, Dolce Gusto, Keifi och sen är det pulverkaffe. Ett par saker som jag tycker är käckt med den här, det är ju framförallt att man har möjligheten att köpa olika typer av kaffekapslar. Då kan man ju, för det första finns det ett mycket större utbud och hitta det kaffet som man tycker är godast. Och sen så kan man ju välja lite med tanke på priserna, för priserna varierar ju en del på kaffet. Plus att man då kan köra vanligt kaffe. Får fundera över lite grann, det är hur vi ska sätta fast den. Så tänkte jag visa ett par saker som vi har köpt och är väldigt nöjda med. Och de ligger på min Amazon-sida. Och jag tror att vi kommer få förfrågningar. Var har ni köpt den och var har ni köpt den någonstans i framtiden? Så jag tänker jag talar om det nu då. Och framförallt då så är det en espressobryggare. Den espressobryggaren var vi lite osäkra på var vi skulle ha någonstans. Men nu när vi har fått bilen och tittat och så passar det väldigt, väldigt bra där vi tänkte försöka ha den. Och det är här uppe på. Här i finns olika hållare för olika kapslar. Och det kan vara Dolce Gusto och det kan vara Nespresso till exempel. Som vi har här i, sådana här småttingar. Och så är det någon variant till här. Och sen så finns det även möjligheten att köra eget malt kaffe också. Vi har knappt hunnit att prova det här. Just den här har vi faktiskt bara provat en gång. Den är det. Och då väljer man vilken storlek man vill ha. Och så pressar i. Och så kan man använda den här. Och då byter man helt enkelt bort med den. Och så kör man i den istället. Så har man stora koppar så tar man bort den. Och så ställer man kopparna där. Om man mindre koppar så använder man den. Det blir jättegott kaffe med den. Och den är så tyst. Alltså jag har en espressobryggare till som jag använder jämt på morgonen när jag går upp. Och den väsnas dubbelt så mycket. Den här är jättetyst. Jag är väldigt, väldigt förvånad faktiskt. När jag kollade på den idag. Nu kommer inte den här filmen ut idag. Men när jag kollade på den då låg priset på 700 någonting. Och vi betalade 900 spänn för den. Vilket redan det tycker jag är billigt. För många kostar mycket, mycket mer. Kan vara värt att gå ut och titta på min Amazon-sida och se om det är någon som är sugen på en espressobryggare som har lite olika valmöjligheter då. Och den heter Secotec heter den. När vi valde att titta på Frankia 680 för att eventuellt köpa framöver så hade vi vissa specifikationer vi ville ha så att säga på bilen. Vi ville dels ha det här bruna träet. Det här är en slags teak-imitation. Och vi älskar, vi tycker det är jättesnyggt. Sen så var det vissa grejer som vi skulle vilja ha i bilen. Och till slut så hittade vi i Tyskland en bil som stämde väldigt, väldigt bra överens med det som vi ville ha i bilen. Dock var det en grej som vi inte gillade. Och det är spisen. Det här är en sån här glashäll med ovanpå liggande, kan man säga så? Ja, det är alltså 2 stycken gasplattor. Ovanpåliggande kallar jag det för. Jag förstår inte vitsen med det riktigt för att jag tycker det tar bort ytan från bänken när spisen är ovanpå. Alltså de här gasolbrännarna ligger uppe på så att säga. Många bilar eller de flesta bilar om man går åren tillbaka där är ju själva gasolbänken nedsänkt och så är det en glasskiva som man kan fälla ner när man inte använder det. Så jag tyckte att det här är
dumt för att den tar plats. När man inte använder den så kan du inte ställa någonting där liksom. Utan det är inget bra. Så såg ju vi, det här är tips som vi tog åt oss på nätet då. Andra frankägare, hur de har gjort. Då finns det glasskivor som du kan ställa ovanpå. Och så får du helt plötsligt en avställningsyta när du inte använder spisen. Bang, så försvann ju det som jag såg som ett problem. Det var ju skitsmart. Men så sa Carola, fasen jag vill inte ha en glasskiva där. Jag vill inte ha det. Jag vill ha någon träskärbräda eller någonting. Så hon började googla. Då hittade hon en skärbräda som såg ut så här. Så sa hon till mig, Mikael, gå ner och kolla om den passar på. Eller om vi behöver göra någonting med den. Jag gick ner och testade. Fasen. Den la ju sig rätt emot brännarna. Inte ner på själva bänken som jag hade velat. Eller den här glasskivan då som brännarna sitter på. Så sa hon, men då måste vi kunna hitta fötter till den. Så att vi kan så att säga få upp den en bit från bänken. Så att den står på glasskivan och inte ligger på själva brännarna och håller på att krångla då. Så då började hon googla igen. Och jag säger, Carola är jävligt på att googla. Det gäller att använda rätt ord när man ska hitta någonting ibland. Jag tycker det är skitsvårt att hitta grejer ibland. För jag har kanske inte rätt sökord och sådär. Man lär sig alltid såklart. Man blir bättre och bättre på det ju mer man håller på. Men Carola hittade ett par fötter. Och de var skitbra. Och jag ska visa hur det här blev då. Så här ser den skärbrädan ut. Som Carola fick nys på Google då, istället för att ha en glasskiva. Men så var problemet att den var lite för låg i sina fötter här. Så att den liksom låg på själva gasolbrännarna inunder, och så vill vi inte ha det. Men då hittade hon ett par fötter som ser ut så här. Och det här var ett set som man köpte med en sugproppsfot. Och de här går att förlänga i olika höjder beroende på hur höga eller hur låga man vill ha dem. Vilket gjorde att det var ganska lätt att hitta rätt höjd. Så nu ska jag visa hur det blev. Det smarta var ju att det var sugproppar på här också. Och inte bara de här gråa fötterna, utan att det var sugproppar. Så den här är helt enkelt bara att ställa ner. Klick. Och så fastnar den där på. Ja, men det är så briljant alltså. Det är så jäkla briljant. Jag älskar det. Och den här är inte speciellt dyr, den här plattan heller. Den är gjord i bambu. Jag vet inte om man ska olja in den med lite bänkolja eller hur man ska göra. Alltså vad heter det? Ja, det tappar jag det. Men den är jättefin. Och det är frästa spår i den till brödsmulor och sådär. Eller om man skär kött så att köttsaften rinner ner här. Vi kommer inte skära kött på den här. Vi kommer använda den till allt möjligt annat. Avställningsyta, skära upp bröd på morgonen om man ska göra det. Där sitter den. Perfekt. Den kan stå där när vi kör också. Den lossar inte. Och så har vi både den avställningsytan på skärbrädan och vi har den bredvid. Vad vi nu tänker göra då, det är det att vi ska köpa en induktionshäll och sätta här bredvid. Det i sin tur betyder att jag tror att induktionshällen kommer bli den hällen man använder mest. Den är snabb. Sällan man använder mer än en platta faktiskt. Skulle man nu använda mer än en platta, ja men då har vi möjlighet till att använda 2 plattor till här då. Men, och den kan man plocka bort när man inte använder det. Ja men jag tycker det känns smart alltså. Och till er då som i framtiden kommer se oss hålla på med detta, så kanske ni undrar vad fasen får man ta på det. Det finns på min Amazon-shop. Jag har lagt ut de prylarna där. Både fötterna och skärbrädan. Kaffebryggan också. Lite lampor som vi har här inne finns också på Amazon-sidan med fjärrkontroll och sånt där. Så gå in och titta där. Prylar som vi tycker funkar bra och använder slänger jag ut på Amazon-shoppen. Och så, ja, är man nyfiken så är det bara att gå in och titta där. Ja, det här blir bra. De här lamporna eller stjärnorna nu, det är ju bara själva stjärnan som Carola har hängt över. Sen har vi en annan lampa som vi ska sätta här med hjulen över som är jättefin. Och så är det, en fjärrkontroll till de lamporna och så kan man dimra dem också. Görkäcka lampor. Det är mycket grejer. Inte bara den lådan utan det är också mera grejer. En hel påse. Och så har vi tvättat alla fällar och så lagt riktiga fårskinnsfällar i stolarna också. Nej men älskling, ska du ha en häst där?
Eller en åsna är det. Ja, det är ju på Svensk Tenn-tyg. Vad heter det? Svensk Tenn. Tyget. Det är elefanter på den. En åsna med elefanter. Ja, den var ju faktiskt väldigt fin. Ja, men det blir väl bra. Det blir perfekt att ha dem där. Och på Rösta har de ju ibland har de bra grejer. Och de hade billiga batterier. Här kan vi se. Ja, det var de bollarna du köpte. Lastutrymmet. Det är ju ganska stort lastutrymme faktiskt på den här bilen. Och det måste organiseras. Vi ska ju ha cyklar där inne så vi måste organisera så vi får plats med cyklarna. Och det är ju nästa bit som jag måste ta tag i, mäta och se vad jag ska ha för lådor och sådär. Här i kylen har vi inte gjort någonting. Här är plast på alla grejer. Det måste man ju ta bort. Varför är den så konstig för? Vad får gällas? Ja, jättefint. Servetter har jag. Servetter och tabletter. Här är tabletter. Låsin. Vi ser hur de blir då. Så sen vi ska äta julmat. Då har vi varsin sån. Mm. Och så fick du en sån där. Ja. Men nu ska vi ta dem. Nu jäklar, nu var det dags att sätta upp hushållsrullehållare, säger man så? Jag fick släcka det här diodrampen för den bländar mig som fasen. Och jag kan ju ta bort magneten och bara sätta dit magneten, men faktum är att jag har lättare för att placera den här rakt när jag har hela den. Fan, det var inte lätt det här kan jag säga. Det var mycket svårare än vad man tror. Nu ska den här pressas upp ordentligt. Innan den så att säga belastas. Jag kan ju säga att det har inte varit några diskussioner. Men jag vet inte om jag hade köpt såna här. Det är ju jävligt snyggt så när man väl får upp det så tycker man ju fan det kanske är värt det. Men de är inte gratis de här grejerna. De är inte gratis. Det finns ju några YouTubers, en hel del YouTubers som åker omkring och gör reklam för de här. Men de får ju prylarna gratis förmodligen. Eller mycket av det i alla fall. Vi är inte sponsrade med de här prylarna kan jag säga. Utan de har vi betalt själva. Men vissa grejer är ju smart. Helt klart. Och om man tittar nu har Carola köpt glas också. Jättefina glas. Och det här kollade vi på storleken på dem. De här är i kristall. Riktigt glas. Och de här glasen är perfekta för att göra Moscow Mule. Exakt rätt storlek. Och det som är lite roligt med de här magneterna då. Det är att du kan ju hänga upp dina glas där så. Så har man dem på plats. Bang. Vi har ju flera sådana glas. Så meningen är att det ska sitta magneter. Men jag vet inte om vi ska ha hänga här. Eller om vi ska ha det inne i skåpet. Jag vet faktiskt inte hur hon har tänkt sig det riktigt. Men det är lite fräckt. Eller det är inte bara fräckt. Det är väl kanske praktiskt också. Så det blir ju jättebra här nu. Med pappersrullehållaren. Och det är lätt att... Man ska ju inte ta av den när man har satt dit den. Men däremot så ska man ju sätta dit en ny. När pappret är slut är det ju bara en liten pappershållare där. Så när man kör dit med en ny så är det bara att trycka dit den. Carola sa, du får gärna sätta upp det där med glas och sånt. Det är inte jag så... Eller ja, det vill hon inte ta ansvar för. Och den här vill hon inte heller ta ansvar för. Så jag ska kolla lite. Vi har ju 2 stycken, vad ska man säga, vitrinskåp där bak. Och där ska vi ha glas. Och då har jag tagit med mig, 2 glas som vi använder ganska frekvent skulle jag väl säga. Och det är de här bubbelglasen, champagneglas, bubbelglas. Hon fick för sig att det går nog att sätta magnet på de här för de är lite ihåliga här i foten.
Jag är inte säker på det. Men jag tänkte jag skulle prova. Och så tänkte jag en annan grej. Kommer jag att tänka på det. Jag har inte sagt till henne. En sån här liten absolut vodkaflaska har jag alltid i bilen. Och tar den slut så fyller jag från en stor flaska till där. Så har jag i alla fall gjort. För den är inte skrymmande. Och så kände jag att fan den gropar ju in här liksom. Då kan man sätta en magnet på den. Och så har den i vitrinskåpet. Och den sitter still där. Det hade varit skitfräckt. Jag måste bara prova det. Nu ringde Carola. Helt hysterisk. Det hade hon öppnat, skulle slänga. Vi har ju under diskbänken så har vi drar man ut en låda och så är det en sån här plastlåda med lock, vet ni. Och så har man papperspåsarna där som man slänger matrester i. Där i var det en mus. Så hon stängde locken, pang, fort som fan. Och så ringde hon till mig, nu måste komma hem och ta ut soporna, det är en mus där i. Herregud. Ja, jag får gå hem och plocka ut musen, stackare. Jag sa, kan du inte låta han vara en stund så han får käka lite på våra matrester? För jag menar, när jag slänger ut han sen så kommer han ju bara in om en stund. Så, det var det. Jag får gå hem då. Ja, vi har 2 jättefina sådana glas. Kristall stod det, jag vet inte. Och de här också. 2 sådana Moscow Mule. Eller vad fasen man nu vill ha dem till. Det går väl att dricka något annat i dem med såklart. Och sen såg jag här i låg det sådana här magneter. En har hon snott där och satt i köket. Hemma. Och sen så är det sådana här stora kraftiga magneter till dem då. Det är ganska kraftiga grejer. Så ser de ut. Större än en 5-krona nästan och tjocka med. Det var det jag tänkte om man kunde ha den. Ja. Undrar hur långt upp den ska. Det är ju det att man ödslar ju en dubbelhäftande tejp där. Men vad fan, det är inte långt bort alltså. Jag tror det går. Jag tror den kommer sitta så pass så att den inte flyttar sig där inne i skåpet. Det hade ju varit rätt fräckt. Jag menar, för de här svarta plattorna då som magneterna sitter på. Bang. Man kan man ju sätta vad man vill på. Eller ja, så man kan ju köpa lösa magneter. Fler magneter om man vill ha magneter på flera grejer då. I och för sig så kostar de ju här multum. Så jag vet inte. Men vi får se. Jag vet inte. Jag sätter dem så länge. Får man fundera lite på det. Och sen magnet på den. Och så den bredvid Moscow Mule-glasen där. Det hade varit jävligt kaxigt, hade det inte det? Fan vad fräckt. Det tycker jag var fräckt. Jag har tagit såna här magneter som Carola har köpt. Som jag visade förut. Såna här. Likadana plattor som är till dem då. Det är alltså såna här svarta skinnplattor. De är inte dubbelhäftande utan det är sån här klibbigt som man kan ta loss försiktigt så ska man flytta på dem om man vill. Jag har tagit en magnet på varje bubbelglas och satt i botten. Så vad jag ska göra nu är att jag ska sätta sådana in i vitrinskåpet där och så sätta dit glaserna. Ska vi se om man kan få den. Jag kör in den längst in så att jag kan måtta ut den igen till lagom. Jag vill inte att den ska stå emot väggarna. Och då är det helt enkelt bara att sätta dit de här glasen så sitter de snyggt och trevligt där. Jättekäckt tycker jag. Kanoners. En annan fräck grej, de här stjärnorna som hänger här. Det är lampor som Carola har köpt och så har hon bara hängt på stjärnor på. Men det är 2 runda lampskärmar som är jättefina i ungefär samma färg som det här. Och de lamporna, de går på batteri men det följer med en liten fjärrkontroll så man kan tända dem med fjärrkontroll. Och sen så kan man ändra lite om man vill ha ett fladdrande ljus så det ser ut som det brinner i dem. Det är ganska fräckt. Och så kan man höja och sänka ljuset. Man kan dimra och man kan
ändra om man vill ha 2 timmar, 4 timmar, 6 timmar eller 8 timmar på lamporna som släcks automatiskt då. Nej, det var lite fräckt och så är det bara att släcka när man inte ska använda dem. Skitfräcka lampor. Jag tror de finns på Amazon så jag kommer så småningom lägga ut dem på en Amazon-länk så ni kan se vad det är för lampor. Nu ska jag gå och leta efter musfällor i förrådet. Får vi se om vi hittar några. Idag så är mitt projekt att sätta upp en tv. Jag har ju dividerat med mig själv fram och tillbaka vad jag ska ha för fäste till tv. I och med att jag hade ett fäste så undersökte jag möjligheterna med det fästet först då. Fördelen med att ha ett fäste som man kan dra ut tv är ju ganska många faktiskt. Många fördelar. Men det beror lite grann på. För är det så att du har en säng placerad på ett sånt sätt så att du vill kunna se på tv. Ja, då vill man gärna ha ett fäste så du kan vrida på tvn och sådär. Likadant om du har en jättesoffa. Som i detta fallet, fast mycket, mycket större och du kommer väldigt långt ifrån tvn. Nu är ingenting av det så i denna husbilen utan vi sitter ganska nära tvn här i den här soffan. Och då kände jag att då vill jag inte ha ett sånt tv-fäste som man kan fälla ut tvn så här. Jag vill också gärna komma nära tvn när jag redigerar. Men om jag sätter mig på den här sidan här och så skjuter jag fram bordet hit. Så kommer jag ungefär lika nära skärmen som jag gör när jag sitter på kontoret och redigerar. Eller när jag sitter hemma. Det är ju inget kontor, men när jag sitter hemma och redigerar. Så därför kände jag, då ska jag använda mig av det här fästet. Och det här fästet kan man vrida tvn upp och ner och så höger och vänster. Och då blir det inte massa armar och grejer som man kan fälla ut den. Utan den har sin fasta plats. Och det tycker jag är bra. Sen är det en annan sak att ta i beaktning. De här väggarna som är här. De är bara 12 mm med faneren på. Så de är inte tjocka. Och precis innanför så sitter kylskåpet. Så det går liksom inte att dra skruvar som är längre än vad den här väggen är. Så man får hålla sig till 10 max 12 mm skruv. Och då förstår ni själva, det blir inga stora skruvar som ska hålla tv. Ska man då dessutom ha ett fäste som går långt ut med en tv som väger 10-12 kilo så blir det en väldigt, väldigt hävkraft här ute. Alltså det blir tungt här ute. Och då krävs det att det sitter fast ordentligt. Och du ska kunna flytta på den och dra i den utan att vara rädd att hela skiten trillar ner. Nu kommer tvn sitta här inne och det blir inte samma kraft i fästet. Det är tungt nog tycker jag den här tvn. Så det är också en orsak till att jag har valt att sätta den här inne. Och sen här bakom så sitter det 4 stycken olika uttag. Det sitter ett USB-uttag. Eller ja, det är en kontakt med dubbla USB-uttag och så är det 2 stycken 230 volts-uttag och så är det ett 12 volts-uttag med tv-antennuttag här då. Det tv-antennuttaget ska vi inte använda och förmodligen inte 12 volts-uttaget heller. Men det är ju bra med 2 stycken 230-uttag där och likadant USB-uttagen är också jättebra. Så vad jag ska göra nu det är att jag ska mäta in det här fästet så att tvn hamnar den här tvn kommer hamna kant i kant faktiskt med den här väggen. Och så det gör att den kommer inte utanför och det tycker jag är käckt. Jag tycker inte det är så snyggt när man har den utanför. Nu har jag sett på om det är 740 eller om det är 680 till och med. Den här modellen kan man få med 32-tums tv. Och det är jättestor tv alltså. Den sticker ut jättemycket och så får man vrida på tvn. För att få plats med det. Jag tror det var så. Det är inte helt optimalt att sätta dit en 32-tummare på en vägg som inte sväljer 32 tum. Jag tycker inte att det är snyggt om jag ska vara ärlig. Så hade inte jag velat ha det. Om jag nu hade beställt tv till bilen då hade jag inte beställt med en 32-tummare. Så det räcker gott och väl med 25 tum skulle jag säga. Så nu vill jag ha tvn så att den nätt och jämnt sticker utanför kanten. Kanske att den går flush med kanten här. Och den kommer alltid vara lite vinklad så, troligtvis. Och det går ju att vinkla tvn en hel del här. Vet ni vad? Nu har jag hängt upp tvn provisoriskt. Satt fästet med en skruv överst då.
Och så kan jag rikta in tvn så att den blir spikrak. Och då väljer jag att mäta tvn så att den är rak med väggen så att säga. Ingenting annat, utan det får bli väggen som är referenspunkt för hur tvn ska sitta då. Och det ser faktiskt väldigt, väldigt bra ut. Jag måste säga, jag tycker att det blir kanon. Det blir perfekt, inte för stort och klumpigt utan helt perfekt, lagom. Och det är lätt att komma åt kontakterna bakom genom att köra upp armen och så kan man sätta i kontakter. Vi har 2 uttag till i köket och så har vi 2 uttag rakt under bordet här också. Så jäkla käckt. Så när jag sitter med min dator här och ska jobba så har jag kontakt precis under benen här så jag kör in datorkabeln och får ström på den då. Så, nu sitter det där. Det sitter ordentligt fast. Och jag har fått tvn kant till kant med väggen här. Och faktum är att det fästet som är där, det har samma färg som kanten här. Så det var ganska snyggt det fästet. Ja. Den passar inte riktigt i... Jag hör det. Jättefint. Vad fint. Ja, men det är jättefint. Det är verkligen mysigt. Kolla bakom när tvn funkar alltid. Älskling! Vi tänkte TV4! Ja. Ja, men vi får göra som du sa, köpa lite häftmassa. Så, det Ja. räcker bara med 2 ställen typ. Och så den där batterigrejen kan vi fan inte ha åkande fram och tillbaka. Så sätter vi fast den bakom bra. Ja, med häftmassa. Titta vad mysigt. Ja, jättemysigt. Nu ska vi bara ut och åka också. Det börjar ta sig. Här var det skitbra ju. Det var Ja. hemtrevligt på det viset. Med bräda. Ja. Ja, men ja, precis. Har du sett buren då? Du känner den guldplattan är där så ja. Det går liksom inte ut. Har du sett att det är självstängande sådana här dörrar med garderobdörrarna? Almost done, baby. Just a few more adjustments. You said that? No, you know that we can't do that. My collection launches right after New Year's. Ja, fan vad bra det blir alltså. Och det här Google Chrome, det är ju jäkla check grej. Det är ju inte alla som behöver Google Chrome idag, för det är oftast inbyggt i en vanlig tv. Men när man använder en PC-skärm som jag gör då, eller en dataskärm då är Google Chrome oslagbart. Det är ju fantastiskt bra. Jag använder en liten adapter som jag använder till den här Google Chromen och så tar jag strömmen direkt ifrån tvn. I och med att det är en PC-skärm så har jag många uttag på den och då tar jag ett av USB-uttagen i skärmen och så kopplar in Google Chromen med hjälp av den här adaptern som jag har, och det är wifi.se som säljer de adapterna. Och så tillsammans med den här routern så funkar det ju så jäkla bra alltså. Och den här tar jag med mig hemifrån och så är vi uppkopplade i husbilen hela tiden. Och vi kan till och med titta på tv. Yes, better than okay. Och, I just got off the phone with marketing. här finns ju allt att välja på. TV4, SVT, Netflix. Carola har konto på Netflix och Sky. Ja, massa sådana kanaler. Och så YouTube såklart. Och när jag sätter mig här på morgonen, när jag går upp tidigt på morgonen medan de ligger och sover, så drar jag igen dörren där borta. Kokar mig en god kopp kaffe på den här espressobryggan. Och så sätter jag mig här och redigerar ett par timmar. Och då kopplar jag in datorn till skärmen då. Och det är bara en kabel som jag kör in i datorn. Och så kan jag redigera. Ja, men det känns som det här kommer bli bra. Jag skulle dock vilja ha haft någon typ av lösning. Alltså, man vill inte göra för mycket åverkan på en ny bil. Det är ju alltid så. Köper man en gammal bil så bryr man sig inte så mycket faktiskt.
Men när det är en ny bil så vill man inte skruva inredningen och sådär. Men jag skulle vilja haft någon liten hylla där man kan ställa exempelvis den här blåtandshögtalaren som jag har nu då, som ger ljudet. Det blir ju jäkla bra ljud med en sån också tillsammans med en PC-skärm. Det blir lite bas och sådär så att det passar perfekt. Men jag har ingen bra ställe att lägga den på ännu. Det är därför jag hittar på någonting och kabeln måste jag fixa också. Nej, men det här blir käckt. Så mina vänner, nu är ett nytt äventyr på väg att starta skulle jag säga. Och jag har tankat vatten i bilen. Så nu står det på mätaren att vi har 50% vattentank. Nu blir det spännande för nu ska vi åka och fylla LPG-gas det första vi gör innan vi börjar campa. Och det blir spännande att se så att det är tätt och allting fungerar som det ska. Och vad var det som plingade? Det var väl... Det är någon dörr som inte är stängd. Eller? Not in park. Jo, Door open. Är det den eller den andra? så. Det är den. Ja. Den behöver en rejäl knuff när man ska köra iväg. Det är Verkligen. bara att ta i lite hårdare då. Ja. Så. Det fungerar älskling. Jag har min mobilhållare. Den kan jag ju sätta där i. Fan, sen var gött det. Första turen älskling. Nu kör vi. Nu kör vi. Första riktiga turen. Och gött när vi får i gasol och får liksom köra grejerna som ska gå på gasol. Dra precis. på ordentligt med värme här inne och så sen sänker vi ner lite så ser vi. Vi får la frikampa lite här nu och testa. Ja, testa lite. Ja, det är hon. De som har hjälpt oss så mycket. Ja, jag har härmat dig med hyllan från granit. Jag har länge att vilja ha något där men inte riktigt hitta något. Hon har varit och köpt en sån. Alltså, Ja, bra. Det var en till tjej som frågade vad jag hade köpt. Så hon skulle också få åka på granit. ja, du menar de som vi har i köket, den plåthyllan där. Granit är det istället i Danmark va? Eller vad var det? Nej, det var det inte. Det finns butiker i Sverige. Ja. Ja, men jag funderar på om det är den där kedjan som jag tänkte på som ligger där. Det är inte den, nej. Vad är det den heter? Systrarna Grene. Ja, just det, ja. Så heter den. Ska vi åka vidare? Nu har vi varit på Biltema och nu ska vi till Uruvägen, en ställplats. Urövägen. Urövägen. Jaha. Navigation ska vi kanske trycka. Urövägen. Där kom det. Men frågan är ju vilka nummer. Är det bra mörkt det? Det är 2,4 kilometer kvar. Tjuvskär. Det är inte mycket till lampor här i alla fall. Nej, det är ingenting. Det är ett nytt ljud som har börjat på min mobil. Är det Aldrig, Temu? jag vet inte, jag har aldrig hört det förut. Ställplats. Urögård. 400 meter till. Aha. Jag tänkte, Sen är, det här är ren is här. Hur många Ja, grader är det nu? 4 ja, det grader. har varit massa snö här säkert. Det är ren isgata här. Ja, det är det. Det är därför de har grusat. Kör försiktigt. Försök att inte svänga så mycket. Det är på en gård det här alltså. Det har säkert varit massor av snö här förut. Så smält. Det lyser där framme, men det är väl där då. Fan. Men du får hålla igen fart alltså. När det är mörkt så här så vet man inte någonting alltså. Här ska vi ner. Du ser, det är bara precis där vi åker på utkanten när det är grus. Här ska vi in då. Bara vi inte Fastnar. kommer ner någon jävla lera eller någonting. Nej, det ser ut som det är terrasserat med grus. Finns platser längre upp efter vägen stod det där. Här var ingen is. Nej, det var
Och bara just den där. Oj, vad fint det var med lamporna och allting. Ja, det är där som terrasserna är, tror jag. Är det platser detta? Eller ska bli platser? Nej, det tror jag inte. Men vi kollar vad elen är då först och främst. Jag kommer nog inte upp om det blir snö, älskling. Nej, det är ju lite lurigt. Välkommen. Här är terrasserna. Ja, vi tar här uppe då. Är det platser där nere med då, menar du? Det vet jag inte, älskling. Nej, jag vet inte. Här var det lite is. Ja, men det fläckar bara. Här har du. Oj, oj, oj. Det var fint. Här var balkong. Bara vi här. Men nu har vi inga... Ska vi backa så vi har ut mot havet nu då? Det gör vi, va? Ja, det kan vi göra. Nu är det så mörkt, men... Men nu har vi inga klossar. Det här lutar ju som fan. Ja, Det är bättre att stå här uppe då. ja, Och så precis. köra Kör in. där. Ja. Ja. Jag tror att det lutar mindre här uppe. Ja, det ser så ut. Det är bara vi här så. Det är någonting här. Står vi spikrakt, får jag en Jag känsla. tror det, va? Ja. Vad fint. Synd att det är kolsvart. Ja, men det är ju ändå lite lampor här. Det får vi vara glada för. Så det är inte helt kolsvart. Ja, vi ser var vi har hamnat imorgon, tror jag. Hoppa upp. Kom då. Åh, jo! Nej, fäll inte. Jag som hade, vad säger man, hoppats på att få dra igång gasolvärmen nu. Och så får jag inte det att funka. Jag gjorde ett misstag. Jag hade inte vridit på kranen här inne när jag skulle sätta på den. Så jag fick ingen gas. Och så kommer det ett felmeddelande att det förmodligen inte fanns någon gas. Och så gör jag så som det står att man ska göra. Man ska stänga av 12 volt till värmen. Och sen slå på igen och se till att det finns gas. Och så ska det fungera. Men det gör det inte. Det går inte att stänga av det där felmeddelandet som är där. Vad tur att det var el där vi står nu. Annars hade vi fått åka hem. Eller åka någonstans där det är el. Fan vad tråkigt. Men jag funderar faktiskt på om jag skulle Prova ha en att dra kopp ur kaffe. 12 volts matningen på alderpannan. Fan vad tyst där nere. Ja. Liksom inte... Eller våga. Ja, men du kan väl inte hända någonting på att du drar ur en sladd och sätter tillbaka. Carola googlar, hon vill att jag ska ner i alderpannan och bryta strömmen där nere, för det har hon sett Jag nu. googlar inte, jag fick tips. Nej, du om fick det. ett tips. Vi fick ett tips från en av våra snälla följare som ger oss massa tips hela tiden. Vad heter han? 1836. Stefan heter han. Stefan heter han, ja. Men det var fan, det känns lite konstigt att man ska behöva gå ner och lossa på kåpan på värmen och bryta strömmen bara för att få igång det. Man kan visa en felmeddelandet för er. Där uppe blinkar det en lampa och så trycker man på den så står det gas failure och switch off and on the 12 volt to the heater. Och det kan man ju bara göra här, stänga av här, och det har jag gjort flera gånger. Och sen se till så att gasen finns där då. Och det gör det. Både spisen och kylen går på gas nu. Men den fortsätter att blinka och det går inte. Här är gas. Det går inte att trycka på gasen. Så, tack Stefan. Nu har vi fått igång värmen. Jag trodde inte man var tvungen att krypa ner i motorrummet och fixa med alderpannan och lyfta locket och bryta strömmen och sånt. Jag trodde det räckte, man stängde av det. Men ja, nu har vi ju lärt oss något nytt. Nu ska jag ha ett glas vin. Har du tagit öl? Dagens öl? Nej, men jag har ju, mina öl är ju bara alltså adventskalender för att ta en om dagen. Ja, men du har inte tagit någon idag. Har jag Det inte? var igår vi tog, älskling. Den andra idag. Vi har en idag också. Men nu blir jag lite, nu vet jag inte hur jag ska göra. Kom. Jag tror att detta är lite kallare. You make me realize, yeah. Just tell me, baby, who's up by the side? You know I can't spend no time. I just wanna take a chance away. Välkommen då. Det är lite mindre på din.